Hej och mycket varmt välkommen. Som du kan se så har du precis vaknat upp ifrån den härliga psykos som jag hade lagt dig i. Operationen som vi genomförde gick utan några komplikationer överhuvudtaget, förutom några små detaljer, och det är de som jag vill gå igenom här just nu. Det börjar ju med att du vill ha en väldigt bra grund att stå på. Och då valde vi att korta ner det ena benet lite mer än det andra. För hipsters nu för tiden gillar att stå lite lutat och känna sig häftiga. Så därmed är ditt vänstra ben lite kortare än det högra. Men sen, när vi gick vidare upp och såg att magen var alldeles för stor enligt våra tycke. Jag vet att du inte hade gått med på att göra en bypass-operation. Men vi kände, vi kan inte låta bli att göra det medan vi ändå är på och tallar på dig. Så vi klippte bort lite grann ifrån din magsäck. Men det kommer nog ordna sig så fort du blir lite äldre. Och sen när vi gick vidare upp såg ditt ansikte, ja, det var ingen vacker syn skulle man kunna säga. Så vi valde att sminka dig. Så när du vaknar nästa gång så kommer du förmodligen få en överraskning. För att vi la en foundation som kallas numera för blackface. Så att det kan vara så att dina föräldrar har lite svårt att känna igen dig när de kommer hälsa på dig lite senare. Men du får ha lycka till. Och vi är väldigt glada över att din mamma valde att föda dig här på BB. Vi borde kanske inte gjort detta mot sitt barn. Tyckte ni om videon? Tryck på tumme upp så kommer jag tillbaka och berättar om andra härliga symptom och operationer som jag har genomfört till utan problem. Vill du ha mer Pi i vardagen? Lägg till Pi Staffan på sociala medier. Men det var roligt att du kom tillbaka igen.